men tack detsamma. Kom med ett av mig här. Fanns det lätt för mig? Jo, jag tänkte att du skulle presentera bandet. Det är nämligen så att nästa låt heter Idioter, så det passar jättebra för att jag får ta med mig. Jag har fått ta med mina fyra favoritidioter och Viktor som jag presenterade förut, han behöver ingen applåd, så det fick jag redan. Okej, en liten. Till vänster om mig, Henrik Nilsson som har gjort att jag får prata östgötska igen. Ja, men det är så lätt när man bara umgås med folk från Stockholm att det blir så här stockholmska. Men nu är jag östgötska igen, Henrik Nilsson från Kista. Girl. Sveriges bästa basist under 50 år. Och på trummor, Lord of the Drums, Daniel Gamba, Daniel Gamba. Och Göteborgs bästa reggae-keyboardist, Edvin Alin. Ja alltså, och ni fyra älskvärda idioter, ni får den här låten med samma namn.